förberedelserna inför sommarens fotbolls-VM fortsätter. Igår så spelade ju landslaget mot Rumänien, men förlorade med 1-0. Ja, det blev torsk på nytt. 1-0 blev det då, som sagt, på en bedrövlig plan. Olof Lund var på plats. Och Olof, välkommen förresten. Du landade för bara någon timme sedan för Rumänien. Alltså, var det några spelare som egentligen stärkte sina aktier? För det här var ju ny fotbollselva. Ja, precis. Janne Andersson kör ju filosofin att låta liksom B-laget spela. Nej, det kan man inte säga. Janne Andersson var ju själv väldigt ledsen efteråt med tanke på att planen var förstörd och det knappt gick att spela och att det därmed blev test utan värde. Det var inte så att han skyllde förlusten så mycket på planen, mer att man inte kunde spela fotboll och därmed kunde man inte liksom se vad kunde Guidetti och Sema och company. Så vad tar man med sig från en sån här match? Ja, egentligen inte särskilt mycket. Jag tror att han var väldigt besviken. Anledningen till att man spelar här var att man ville spela i ett varmt land och de som minns att förra året var Sverige i Portugal, mötte Portugal på Madeira, mötte Turkiet året innan. Utan Zlatan så är inte Sverige så attraktiva. Svårt att få motstånd, då blev det Rumänien. Och våren hade inte kommit dit heller. Usel plan, nybyggd arena. Ja, väldigt tråkigt. Ytterligare en anledning till att ta med Zlatan då, så man får möta roligare lag helt enkelt. Så. Ja, om man ska ha det argumentet. Jag tror i sig han drar sig från de massträningsmatcherna. Ja. Men du, om vi ändå tänkt, där är ju en del. Jag har pratat om Ken Sema, du nämnde själv Guidetti och Kiese Thelin längst fram. Alltså några sådär som egentligen skulle kunna till och med slå sig in i någon eventuell startelva. Men det var ju det jag tror de kände. Pontus Jansson, jag menar, att de får en möjlighet. De gillar ju det upplägget att han... att Janne Andersson väljer att spela med B-laget så att man verkligen får 90 minuter när man får starta. Mm. Men ja, lite så, det är klart att Ken Sema blixtrade till lite. Men det var, jag tror inte det var någon som stärkt sig. Och det här var sista chansen. 15 maj på Lidingö tar Janne Andersson ut VM-truppen. Det blir inga mer landskamper innan dess. Så nu handlar det om 6-7 veckor i klubblaget där det gäller att ge allt. Tror du han är helt på det klara med hur truppen kommer se ut, Janne Andersson? Ja, det tror jag att han är. Jag tror att han har en väldigt tydlig ranking på de 23 spelare som han vill ta med. Sen beror det, det är väl kanske några som är, det hänger lite på form och så. Så hoppas han ju på skador. Albin Ekdal, jag var ju skadad, missade. Jakob Johansson kämpar med sin korsbands. Återhämtar sig efter korsbandsoperationen. Så att, vi får se. Men jag tror att Janne Andersson är väldigt säker på vilka han vill ta med. Olof, vi ska fortsätta prata fotboll. Du släpper ju en bok i dagarna här. Det är nyhetsstoff både på egen fotbollskanalen, det är TT, det är Expressen idag. Det handlar om konstiga kontrakt i svensk fotboll, övergångar, tv-rättigheter som kostar skjortan. Intrycket man får när man läser boken och det du har tagit reda på är att det är en väldigt stängd värld. Det sker mycket bakom stängda dörrar. Det är konstiga saker i världens största idrott helt enkelt. Ja, så är det tyvärr. Det är väl lite så att vi som älskar fotboll vill inte alltid se det här som smutsar ner. Det kan man ju se på andra sporter också. Och därför kommer de undan som vill stänga till. Och det får man ju också säga att det gör man ju högst uppifrån och neråt. Från FIFA men även Svenska fotbollsförbund. Ingen vet vad Friends har kostat förbundet exempelvis. Och då är det klubbar och som här jag har tagit fram en affär. Jag har fått kontrakten när Malmö FF värvade Afonso Alves. Då tidens bästa allsvenska spelare vann SM-guld. Och man kom överens om att skicka pengar till Brasilien. Han var ju, kom ju i Sverige och skulle skatta till Sverige. Man skickar ett antal $100,000 till Brasilien för att göra det billigare. Och jag tror det är inte Malmö FF ensam om man har gjort. Det är många klubbar som har gjort så här. Är det någon slags tyst överenskommelse? Eller vet man om det här på hög som låg nivå att sånt här förekommer? Liksom? Ja, det är helt tysta. Ja. Nej, men det är en tystnadskultur. Om man ska ta MeToo, det är en tystnadskultur som råder inom fotbollen. Och man vill inte tala om problemen. Det är som jag har intervjuat en gammal spelare, Babi Stefanidis, som ju berättat om sitt spelberoende. Han har spelat bort allt. Det är också en sån sak man inte vill prata om. Och jag pratar med någon sportchef sa att det här är ett galopperande problem därför att spelarna har gott om pengar, gott om tid, spelen är nära. Men ingen säger ju när man blir värvad, jag är spelberoende. Mm. Men en klassisk tysthetskultur, säger du Olof, utan att avslöja källor förstås. Men hur har du lyckats liksom ta dig in bakom kulisserna här? Ja, men dels finns det väl tipset som jag fick, eller de här kontrakten, fick jag av någon som hade läst min förra bok som tyckte att det var bra att någon äntligen tittade på det här ordentligt. Liksom. Och det är ju liksom intressant för det är väldigt svårt att få ut papper. Det är ju föreningar, inga myndigheter. De stänger även för sina medlemmar. Jag menar, ingen i AIK vet hur exakt pengarna fördelades eller efter Alexander Isak. Ingen i Göteborg hade insyn när styrelsen sålde kamratgården. Så det är oerhört svårt att få insyn. Men
Ja, det finns ändå folk som vill berätta, men många vill berätta i anonymiteten för de är rädda. Men hur är det då? Alltså, du bevakar ju även fotbollen. Du var ju i Rumänien igår till exempel, bevakar fotbollslandslaget och så vidare. Samtidigt skriver du en sån här bok och ja, du skriver krönikor i tidningar. Alltså, hur bemöts du då när du ger dig ut in i klubbvärlden och landslagsvärlden då, när du även står för obekväma sanningar så att säga? Nej, men det är ju klart att det inte är uppskattat. Därför att det bryter mot den här tystnadskulturen. Det är därför många också är tysta, därför att de vet att de hade åkt ut från fotbollen eller på något sätt skadat. Nej, det är ju inte alltid... Det är inte så att man hälsas med någon större värme när man kommer till fotbollsförbundets årsmöte där jag var i lördags eller så. Men det tror jag gäller alla journalister oavsett vilken bransch. Ja, vi är glada att du har en röst, Olof, förstås. Vad tror du då? Zlatan, är han med i sommar eller inte? Nej, jag tror att det är rätt långt borta att det ska hända. Men vi får se, om han går väldigt bra i Galaxy nu och börjar spela så kanske trycket ökar på Janne Andersson. Men jag tror att han måste lyfta luren. Jag tror att det handlar mycket om att Zlatan säger ju att ja, men de hör av sig till mig. Det är upp till mig om jag vill vara med. Är han inte med så kan han inte säga det var jag som bestämde. Ja, men det får inte falla på prestige, alltså. Ja, fast Janne Andersson är rätt prestigelös får man säga. Zlatan däremot vet jag inte riktigt. Han måste ju börja spela först, åtminstone. Ja. Eller hur? Det är steget. Ja. Olof, tack snälla för att du kom hit. Hoppas att det blir en bra trupp och att det går bra i VM. Det är ju en bit kvar. Verkligen, ja. Det kommer man ju följa förstås.